barn. Det är jag, den röda pandan Pumpkins. Bredvid mig är en massa ankor i olika färger. Nej, vart tar de vägen? Tokiga ankorna. Hur ska jag nu locka tillbaks dem? Quack, quack. Hej Pumpkins, jag är den blå ankan. Vi kan locka hit mina syskon med mat. Quack, quack. Okej, vad smart. Då ska vi hämta lite mat, så ska vi se om ni kan hjälpa mig att se vilken anka som kommer tillbaka. Då kör vi. Här har jag lila vindruvor. Vilken anka tror du vill ha den här maten? Ja, det var den lila ankan. Då så tar vi nästa mat och kollar vilken anka som kommer nu. Här har vi en smaskig gul banan. Vilken färg tror ni ankan har som vill äta den gula bananen? Ja, en gul anka. Quack, quack. Då tar vi nästa mat. Quack, quack. Här har jag en rosa glass. Vilken färg tror ni ankan har som vill ha den här glassen? Kan ni gissa? Ja, den rosa ankan. Då ska vi ta fram ännu mer mat. Vad spännande. Vem tror ni vill ha en orange morot? Vilken färg tror ni den ankan har? Ja, en orange anka. Så bra. Då tar vi nästa mat. För att se om vi kan få fram den sista ankan. Här har vi gröna vindruvor. Vilken färg tror ni ankan har som vill äta dem här? Ja, den är grön. Nu har vi hittat alla ankorna. Bra jobb. Nu tycker jag vi tittar på dem en gång till tillsammans. Så här är ju alla ankorna som vi har hittat. En orange anka. En lila anka. En grön anka. En blå anka. En rosa anka. Och en gul anka. Så nu får de fortsätta bada i poolen. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Pumpkins. Idag ska vi göra saft i massa olika färger. Busigt va? Hej Pumpkins, vad kul! Och här har du ju massa glas och en kanna. Och vad har du i den här korgen då? Fullt av saker vi ska ha till saften. Okej, och här var gröna salladsblad. Ja, för jag vill göra salladssaft. Okej, vad busigt. Då lägger vi ner dem i kannan då. Vilken färg tror ni den här saften får? Kan ni gissa? Ja, den blev grön. Grön salladssaft. Visst ser den smaskig ut? Verkligen. Vi häller upp den i ett glas. Så här har vi grön salladssaft. Vad smaskigt. Men då tar vi bort den här så vi kan göra ännu mer saft. Och då ska vi se vad vi hittar i din korg då, Pumpkins.
en lila lök. Ja, självklart. Jag älskar lök. Vilken färg tror ni den här saften får då? Kan ni gissa? Ja, den blev lila. Lila, slimy löksaft. Hur gott är inte det? Vad busigt, Puckins. Vi häller upp dig ett glas. Så här har vi lila löksaft. Vad smaskigt. Men jag vill göra ännu mer saft. Precis. Så vi tar bort den här så vi kan göra ny saft. Och då ska vi se vad som finns mer i korgen. Gul ost. Ja, har ni aldrig druckit ostsaft förut? Den är supersmaskig. Och vilken färg tror ni den här saften får? Ja, den blev gul såklart. Gul ostsaft. Vad tokigt. Vi häller upp den i ett glas. Så här har vi ju gul ostsaft. Wow, vad smaskigt. Nu blir ni sugna, va? Vad tokigt. Och vi tar bort den här så vi kan göra ännu mer saft. Och så ska vi se vad som finns mer här i korgen. En blå glass. Ja, så gott. Och vilken färg tror ni den här saften får då? Kan ni gissa? Ja, den blev blå. Vilken snygg färg. Ja, kolla vad bra. Blå glassaft. Och vi häller upp den i ett glas. Så här har vi blå glassaft. Vad smaskigt. Så vi tar bort den här så vi kan fylla på med ännu mer saft. Då ska vi se vad du har mer här i korgen då, Puckins. Röda tomater. Självklart. Röd tomat är jättesmaskigt. Och vilken färg tror ni den här saften får? Ja, den blev röd. Vilken snygg röd färg. Så bra. Röd tomatsaft. Så vi häller upp den i ett glas. Så här har vi röd tomatsaft. Supersmaskigt. Men nu vill jag göra ännu mer saft. Då tar vi bort den här så vi kan göra ny saft. Så ska vi se vad som finns mer i din korg här. Orange paprika. Oj, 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 vad smaskigt. Jag tycker om paprika. Och vilken färg tror ni den här saften får? Den blev orange. Precis, orange paprikasaft. Så vi häller upp den i ett glas. Så här har vi orange paprikasaft. Vilken snygg saft. Verkligen. Och nu har vi gjort väldigt mycket saft. Och vi har bara ett glas kvar. Så vi måste ta bort tillbringaren så vi kan göra den sista saften. Och vad finns det kvar i korgen? En rosa glass. Ja, vad smaskigt. Kan ni gissa vilken färg den här saften får då? Ja, den blev rosa. Titta vad bra, rosa glassaft. Vi häller upp den i glaset. Så här har vi rosa glassaft. Wow, och nu har vi gjort klart all saft. Här är all smaskig saft vi har gjort. Hur ser den god ut? Verkligen. Och vi har ju gjort grön saft, röd saft, blå saft,
gul saft, lila saft, rosa saft och orange saft. Vilken tycker ni ser godast ut? Det gör jag också. Tack så mycket för hjälpen. Nu ska jag dricka upp det här. Hej då!